Andreas Traje här från M3. Jag sitter här med Samsung Galaxy-kamera som vi har fått in för test. Ja, som ni ser så är det så här den ser ut. Den är lite större än en mobiltelefon, ganska tjockare också. Och med linsen så är den väl en 3-4 cm tjock. Knappar och sånt som en vanlig kamera har. Zoom in, zoom ut, fotoknapp. Av på blixtknapp som skjuter upp blixten. Sina utgångar här inne så har vi batteriet, minneskort, HDMI och SIM-kort som du kan sätta in. Det vill säga att den fungerar på 3G-nätet där. Så om du inte sitter på VLAN så är det utan problem att det går att använda. Sen här på sidan har du micro-USB och hörlursuttag 3,5 mm. När du kollar på film och vill lyssna på musik på den här. Om vi kollar på, som du ser här, så flyter det på riktigt, riktigt bra. Det är en Exynos-processor från Samsung på 1,4 GHz som gör att det flyter på riktigt, riktigt bra. Så jag kan navigera utan att det laggar. Och sedan fungerar det liksom så här. Spel, den har en rörelsekänslig som man kan vrida och vända på den. Precis hur man vill. Och sedan kan du liksom köra alla applikationer. Eftersom det är Android Jelly Bean 4.1.1 sitter i den. Så kan du liksom köra precis alla applikationer förutom de som kräver extra grafikprocessor. Till exempel ja, GTA Vice City och sånt. Men det vill man inte spela på sån här liten skärm ändå. Men som sagt, det är så här det ser ut. Det fungerar riktigt, riktigt smidigt att hålla på att navigera. Och alla applikationer fungerar så liksom som de ska. Du kan ringa med Skype över VLAN och 3G-nätet. Så det är bara att köra alltså.